Så, då var vi live. Hej och välkomna till dagens webbinar. Idag så ska vi prata lite mer om hur man med SuperOffice kan jobba med processerna kring avtalshantering. Och det är ju nummer två i vår serie här. För er som var med sist gång hade vi ett webbinar för ett par veckor sedan här där vi pratade om offerthanteringen. Men idag ska vi prata om avtalshanteringen. Jag heter Jonas Johansson, jobbar som presale här på SuperOffice. Och även idag vid min sida så har jag vår partner Viktor, eller vår partner i centrum och Viktor Olmin. God morgon Viktor! God morgon, god morgon. Kul att vara här igen. Tack för Ja. senast. Härligt! Ja, men det är kul. Det är även idag många personer som tittar, så det är jättespännande. Som jag sa tidigare så hade vi ju ett webbinar för några veckor sedan när vi pratade om offerthanteringen. Och vad vi tänker idag, det är att med den offerten vi skickade då har förhoppningsvis förvandlats till ett avtal. Och vi ska nu titta på hur vi kan ha stenkoll på det här avtalet, vad det innehåller, när det ska följas upp och så i SuperOffice. Vissa gör ju det här idag med att jobba med olika dokumentmallar i SuperOffice i form av avtalsmallar. Vissa har tagit det till nivån ytterligare, att man har lagt på lite egendefinierade fält för att ha koll på när det ska följas upp. Men idag ska vi se hur man med en produkt som heter Contract Manager kan få ytterligare koll och säkerställa att man verkligen inte tappar någonting. Det här eventet som vi höll förra veckan, eller för ett par veckor sedan, det spelades ju in. Så vi kommer i slutet av det här eventet även lägga länken till den gamla inspelningen. Och även dagens event kommer spelas in. Om det är som så att man vill se det igen eller om det är man har någon kollega som inte kunde vara med idag. Alla mikrofoner är avslagna så det går tyvärr inte att prata direkt till oss idag. Men man får gärna göra det via vår chatt så ska jag försöka fånga upp de frågor som eventuellt kommer och ställa dem till Viktor. Och med det sagt så lämnar jag över ordet till dig Viktor. Kör hårt! Fantastiskt, tack så jättemycket. Så jag tänkte ju initiera egentligen mitt lilla pass med att förklara vilka vi är på Icentrum. Och vi jobbar ju med anpassade speciallösningar och appar som utvecklas inom SuperOffice standard. Och vi är faktiskt i Sverige en av SuperOffices mest anlitade partners. Så vi grundades redan 2013, men den samlade erfarenheten hos oss går ju tillbaka över 20 år. Filip, vår VD, var tidigare konsult på SuperOffice, kollega till dig till och med Jonas, och startade Icentrum för att kunna utveckla sådana här lösningar som Contract Manager, men även andra smarta integrationer som stöttar användare i er vardag. Så idag så är vi 14 utvecklare, vi är fyra stycken projektledare och en växande sälj- och marknadsavdelning där jag själv sitter. Så jag själv ansvarar ju framför allt då för våra appar, just i utbildning och i försäljning, men också att stötta det framtida användandet så att säga. Teamet bakom Contract Manager påbörjade arbetet redan 2020 och vi jobbar ju kontinuerligt med att göra den både smartare och mer effektiv. Så vad är Contract Manager egentligen? Och varför har vi skapat den? Jo, men rent generellt så ligger ju avtal till grunden för en organisations långsiktiga lönsamhet. Och det går ju inte att understryka vikten av att ha en omfattande kontroll över dessa. Så målet med Contract Manager är att kunna erbjuda ett enkelt och effektivt verktyg för att samla era avtal på ett och samma ställe i SuperOffice. Så vad innebär detta konkret? Jo, man får till exempel bättre kontroll på versionshantering, utgångsdatum och revideringar. Självklart får du automatiska påminnelser innan avtalen löper ut. Avtalen blir sökbara med filtreringsmöjligheter och du har tillgång till en logg för att också se avtalshistoriken. Jag tänkte bara flika in där, Viktor. Alltså, när man pratar om avtal så i dagens, alltså när man jobbar så jobbar man ju med lite olika typer av avtal. Ja, det kommer du in på här. Vilka olika typer av avtal kan man jobba med i Contract Manager?
Ja, och det här är ju i stort sett alla. Jag menar, ni vet ju själva hur många olika kontraktstyper som ni kan ha. Och här ser vi bara några exempel. Och när vi pratar avtal så pratar vi kort och gott någon slags process som är tidsbegränsad. Jag kommer inte lista alla här, då kommer vi sitta en timme och bara prata olika avtalstyper. Men vi börjar egentligen med en kort liten lista som många känner igen sig i. Och för de flesta organisationer så är ju avtalshanteringen en utmaning då mycket kan och ska hända under en kontrakts livstid. Pratar vi affärsavtal till exempel, ja, men ska avtalet förlängas? Blir det upsell eller kanske tvärtom? Har vi gått förbi ett uppsägningsdatum eller ska det förnyas och så vidare? Ja, men det finns ju hur många olika saker som helst som vi behöver hålla koll på, som det kanske blir lite överväldigande när man sitter och har koll på väldigt många avtal. För andra så kanske det är viktigt att veta hur länge ett service level agreement eller en non-disclosure agreement är giltigt. Det är bra att veta om det löper ut och man kanske har andra omständigheter mot de man jobbar med. Så som ni märker, contract manager är väldigt flexibelt. Vi har till och med kunder som jobbar med konkurrentavtalsbevakning, det vill säga att man har en egen kontraktstyp för konkurrentavtal. Jonas kanske ska sälja SuperOffice till någon som sitter fast i ett annat system fram till kanske februari nästa år. Bra för honom att veta när det är dags att ta upp en kontakt igen. Eller man kanske kan ha sina egna företagsavtal där inne. Så att ja, ni känner säkert igen er i detta och ni förstår ju lite att man kan faktiskt göra vad man vill för att hålla koll på någonting som eventuellt kommer ta slut. Så Jonas, är det någonting som du känner igen dig i här? Ja, men avtal älskar man ju att skriva, men sen när de väl löper på och vad som faktiskt avtalet innehöll, det kan ju vara lite lurigare, för då ska man in i dokument och söka och då blir det lite svårare att ha koll på när man väl har haft kunden något år eller två kanske. Så absolut. Så är det ju. Så en av de viktigaste aspekterna med Contract Manager är att det är ett verktyg som håller reda på när det är dags för era avtal att förnyas. Det är egentligen härifrån det hela började. Just för att vi själva som säljer licenser kände att ja, men här är det lite komplicerat med de hundratals kunder vi har. Att veta när ska varje kund förlängas på rätt datum så att man också bibehåller en vettig relation till de kunder som vi har. Så här kan man få välja hur ofta man vill bli påmind innan avtalstiden löper ut, vilket jag kommer visa er alldeles strax. Så utöver det så kan ni också få notiser via SuperOffice Outlook. Det väljer ni själva. Och gör inte så, som jag och sätter dem vid midnatt för att ni har en tendens att plinga till i telefonen vid 00:00 och det kan bli lite halvt jobbigt. Men det kan ni faktiskt ställa in numera och det underlättar ju lite för den mentala hälsan om man säger så. Det är ju kanonen då att veta vad du ska följa upp det nästa dag när du ska gå till jobbet. Ja, det blir lite konstiga drömmar kanske bara ibland, men det är en annan femma. Så innan vi hoppar in i ett demo så kommer jag sätta lite förväntningar på vad vi kommer titta på. Lösningen är ju plug and play från App Store. Det är bara att ladda hem och köra. Men det gäller ju att göra den relevant för er organisation också. Så vi ger er ju möjligheten att själva styra vilken data som ska sparas kopplat då till de olika avtal som ni har. Jag kommer gå igenom hur ni kan egentligen kika på att konfigurera kontraktstyper och statusar. Det är ju väldigt viktigt att kunna hålla koll då på hur vi kategoriserar upp de olika avtalen som vi har. Extrafält är ju naturligtvis väldigt viktigt. Alla organisationer jobbar med olika typer av data som kanske inte är standard i SuperOffice. Detta måste vi ju kunna konfigurera naturligtvis. Vi har lite automationer, framför allt att ett avtal kan automatiskt förlängas så att man slipper då sitta hela tiden och uppdatera ett slutdatum, utan detta kan ju gå per automatik i SuperOffice. Och sen ska vi kika lite snabbt på, men det är väldigt enkelt också att koppla på användare och importera avtal så att man lätt kan komma igång utan att man ska behöva sitta och knacka in allting ett och ett. Själva demot kommer jag försöka hålla relativt kort och enkelt. Ni kommer märka att i och med att lösningen är så pass enkel, det är egentligen ett formulär som vi ska fylla i, så ska vi inte heller överkomplicera det, utan vi kommer gå igenom det på ett väldigt snabbt och enkelt sätt. Men förhoppningsvis så kommer ni förstå också att det här är en lösning som man kan bibehålla under lång tid utan någon längre utbildning så att säga. Så med det sagt så kommer vi hoppa in egentligen i det här lilla demot. Och då är vi ju i SuperOffice i en miljö som ni känner oss igen i. Vad Contract Manager är egentligen är ju en webbpanel som bor på företagsnivå, där vi har möjligheten att via ett formulär fylla i och spara den informationen för att göra avtal sökbara inom då er miljö.
Vi har även en sökfunktion för den här informationen som är en egen webbpanel också som vi kommer kika på i efterhand när jag visat er hur man faktiskt har genererat de här avtalen som vi ska ha i systemet. Innan vi gör det så vill vi naturligtvis snabbt kika på de här inställningarna. Och här har vi en liten settingspanel där man kan gå in på egen hand och också skapa upp då de sakerna som är kanske lite mer unika för er organisation för att göra det relevant. I slutändan så måste man ju göra några små justeringar, annars så blir det ju inte riktigt rätt. De två huvudsakerna i det här är ju att lägga till kontraktstyper. Vi jobbar alla med olika saker. För oss på Icentrum så är det viktigt att hålla koll på subscriptions, det vill säga att vi säljer licenser som löper år på år. Alternativt att vi säljer tjänster som kanske är tidsbaserade och liknande. Men för andra så kanske det är ett fastighetsavtal, det kanske är ett frame agreement eller ett konkurrentavtal som jag vill bevaka. Jo, men för att lägga till de här så lägger jag bara add nu och så kan jag lägga till mina kontrakttyper. Och så kommer detta sparas i en lista som blir valbar sen när vi kommer in i det här formuläret där vi då skapar kontraktet. Samma sak gäller på kontraktstatusar. I det här fallet så har vi att det är pågående, att det är on hold eller att det är terminated. Samma sak här så kan man ju då lägga till på egen hand. Och här är det ju en jätteintressant sak som många inte tänker på, men vi har ju möjligheten nu att faktiskt mäta churn om man nu skulle vilja göra det. Eftersom avtal som är avslutade blir ju sökbara. Så då kan man ju faktiskt i framtiden mäta sin egen churn genom att söka på terminated inom en viss period. Och då vet ju precis vad som händer. Nu vill vi inte någon ha churn, men någonstans så kan det vara bra att mäta på också naturligtvis. En sista sak är ju att vi kan skapa user defined lists. Och här kommer det ju då bli en sökbar lista. Jag kanske vill ha att jag ska kunna koppla att mitt avtal är licenser, hårdvara eller mjukvara till exempel. Och ni kommer se i nästa steg vad den här listan faktiskt innebär. Så väldigt enkelt att konfigurera det som är standard egentligen, de här listvalen. Sen i nästa steg så handlar det om extra fält. Och här kan vi ju då egentligen skapa lite precis vad vi vill. Så det kan ju handla om att vi ska hålla koll på rabattsatser som är relevanta för ett visst kontrakt. Det kanske är olika typer av produkter som vi kopplar det här avtalet till. Det kan vara volymer. Det kan vara saker som serienummer som ska vara kopplade eller kanske produktgrupper som var den här listan som vi kikade på tidigare. Och det handlar om i slutändan är ju att skapa en situation där vi på enkelt sätt kan då via den här sökmotorn plocka fram de avtalen som är de kriterierna som du är ute efter. Inte jättekomplicerat, eller Jonas? Nej, det är faktiskt nästan så att till och med jag skulle kunna klara av det, tror jag. Ser man, det är hope for the world ändå. Under settings så har vi det här med automatic contract renewal. Och vad det innebär är att vi kan ju be systemet att när man går förbi ett utgångsdatum så kan vi ju be systemet att faktiskt förlänga det själv. Och tanken här är ju att sitter man med 100 eller 200 avtal i systemet så ska man ju inte behöva gå in varje gång något har löpt ut och manuellt uppdatera nästa period i det här avtalet så att säga. Så vi kommer kika på det när vi kommer in i själva formuläret, men det blir mycket enklare för oss som har en hög volym av avtal att hålla koll på så att säga. Ja. Det dök upp en fråga här, Viktor. Låt oss säga att vi har personal som inte normalt sett är inne i SuperOffice. Kan man släppa in dem i avtalsmodulen endast på något sätt? Nej, för den här lever ju inom SuperOffice, så att man behöver ju ha en licens i SuperOffice och en licens i Contract Manager för att komma in i det här också tyvärr. Så att det här är ju en lösning som är anpassad framför allt för de som jobbar inom SuperOffice att hålla koll på den här informationen. Det är ju för säljare till exempel så är det ett fantastiskt stöd för att man ska skapa nästa affär i kanske en förlängningsprocess eller liknande. Men som svar på frågan är tyvärr så måste du vara i SuperOffice för detta. Ja. På tal om användare så kan man ju väldigt enkelt styra i det här vilka av SuperOffice-användarna som också ska ha tillgång. Så vi är ju inte låsta till att alla SuperOffice-användare ska ha X. Är man 20 SuperOffice-användare måste man ha 20 contract manager, utan ni väljer ju själva vem som så faktiskt ska ha tillgång. Så att igen, det kanske är marknad kanske inte behöver koll på kontrakt, medan säljare ska, ja, men då är det bara säljarna som får licens till exempel. Så enkel hantering här.
Och till sist så ger vi ju möjligheten att ladda ner en Excel-fil och också skapa upp egentligen en lista och importera alla avtal så att man kan komma igång på ett snabbt och enkelt sätt. Så att det finns ju lite små konfigurationer man kan göra, men det är inte mer än så. Utöver detta så bygger allting på standard SuperOffice och det funkar på ungefär samma sätt. Och när du säger en Excel där så är det helt enkelt en mall där man fyller i olika fält, avtalets namn, innehåll och vad som ska finnas på diverse fält då helt enkelt. Korrekt. Vi har ju strukturerat upp Excel-filen på samma sätt som det här formuläret som vi kommer kika på nu är strukturerat. Och sen så får man då lägga till, om man kanske har lite egna extra fält så får man ju lägga till några kolumner. Men det matchar ju egentligen det här formuläret som vi kommer gå igenom nu. Och för att, jag menar, ett formulär kan alla fylla i. Jag tänkte att istället för att ni ska se mig sitta och knacka i informationen så har jag faktiskt förifyllt allting. Så vi kommer gå igenom lite vad strukturen på formuläret är istället så att ni förstår lite hur det praktiska funkar kring det här. Och sen så kan ni se vad vi kan göra med det i nästa steg så att säga. Så det är väldigt enkelt. Formuläret bygger på att egentligen definiera själva avtalet, fylla i lite kundinformation, fylla i lite avtalsinformation och sen så sina extra fält och sen är man klar. Så i det här fallet så har vi ju en titel på avtalet i Contract Manager för SuperOffice. De här kontraktstyperna som vi pratade om innan är ju egentligen bara en drop-down-lista där jag kan välja vilken avtalstyp och vilken status som jag ska ha på det. Vem som äger avtalet är ju viktigt att hålla koll på för att det är också den här personen som kommer få aktiviteterna så småningom som påminner om att ja, men nu är det någonting med det här avtalet som behöver tas. Det håller på att löpa ut så att säga. Sen har vi också en viss behörighetsstyrning inom själva appen. Så även det finns ju behörighetsstyrning i SuperOffice. Vi har en extra nivå av behörighetsstyrning inom Contract Manager. För det kan ske vissa olika avtal som är lite mer privata än andra. Så att man kan ju sätta att alla eller teamet eller bara en själv ska faktiskt få tillgång till att se informationen också. På kundsidan så är det ju kopplat till företaget naturligtvis. I det här fallet Jonas är ju personen som är på andra sidan av den här affären. Så jag vill ju naturligtvis tagga upp att avtalet är gentemot honom. Vilka försäljningar är ju viktigt också att koppla. Det är en avtal är oftast en längre process där det är flera försäljningar. Så att detta är ju en multiple choice lista där jag kan då lägga till försäljning efter försäljning efter försäljning i takt med att det här avtalet också förlängs. Avtalsinformation, ja men priset, ganska straightforward. Hur ofta ska det faktureras? Det är bra att hålla koll på. Finns det någon description eller några special terms? Jag tycker om Jonas och han har ju fått 3 fria månader i det här fallet. Det är viktigt för honom och han kanske, ja, att komma igång. Sen kommer vi till det matnyttiga och det är här som mycket av magin händer egentligen. Och det handlar ju om själva påminnelserna. Så vi definierar ju egentligen när ett avtal startar. Hur lång tid det löper, om perioden är dagar, månader eller år och på så sätt så får vi ett slutdatum. Och det är den perioden vi pratar om nu. Ni ser ju ovanför att det finns även initial start date och nu är den ju matchande i och med att detta är ju första omgången av det här avtalet så att säga. Men vid en förlängning så kommer ju current period, det vill säga att den perioden vi är inne på nu har ett startdatum på 2024. Men ni kommer ju fortfarande veta när det här avtalet egentligen startade från första början. Så att det blir ju att vi bygger ju periodvis men håller koll på när förlängningar faktiskt har skett också. Här ser vi, notice är ju egentligen då uppsägningstiden. Och det är den här som vi använder för att hålla koll på om det här avtalet ska automatiskt förlängas eller inte. För går vi inom den här 2 månader, det vill säga den 2024-07-30, ja men då kommer vi också, då vet ni att ja men då har kunden skyldig er att köpa 1 år till exempel. Ja men då kommer ju det här också automatiskt förlängas när vi når den punkten. Och starta en ny period så att säga på 12 månader eftersom det är det som vi har definierat. Så det är ju ganska smidigt för oss naturligtvis att inte behöva gå in ett avtal som har löpt ut och också uppdatera current start date hela tiden. Det blir ju en liten automation i det hela. Reminders ser vi här nere att detta innebär att en vecka och en månad innan slutdatumet så kommer det stoppas in aktiviteter i min kalender som påminner mig att just det här avtalet kommer löpa ut om en månad
om en vecka och så vidare. Och det har en egen aktivitetstyp, så att det blir väldigt enkelt att hålla ordning och reda i sin kalender också. Ni ser här, jag har lyckats sätta 0000. Det, igen, här kan man ju kanske sätta klockan 10 så att det blir lite bekvämare för en att få den här påminnelsen. Men vi har ju också möjligheten med custom reminders på specifika datum. Och jag satt med en kund bara förra veckan som jobbar kanske inte med affärsavtal på det sättet vi är vana med. Men att de skriver ett avtal med en kund över ett år. Under det här året så gäller ett visst pris och en viss rabattsats. Men ett specifikt datum så ska detta omförhandlas. Så på så sätt så kan han ju också lägga in att ja, men 1 januari varje år så måste jag ta ett specifikt action på det här avtalet för att det är någonting som ska ske då. Så det är helt oberoende på när slutdatumet egentligen är. Jag vill smälla in lite frågor, Viktor. Mm, absolut. Jag fick en fråga från Per här och jag tolkar frågan som att de redan använder Contract Manager, men han hittar inte settings. Det är inte så att alla användare har tillgång till inställningarna, va? Nej, du måste vara admin i SuperOffice för att få tillgång till det här kugghjulet som ligger här uppe. Ja. Så det är också en säkerhetsrutin egentligen, att alla ska inte ha möjlighet att gå in och mixtra i liksom alla inställningar och sådana saker. Det kan bli ganska farligt, utan en admin är den som har möjligheten att gå in och säkerställa då att saker och ting är uppsatt på korrekt sätt. Ja. En till fråga. Kan man koppla ett avtal till flera kunder? Avtalet blir ju kopplat till en kund i grunden. Man kan ju skapa extra fält för att lägga till flera kunder om man skulle vilja göra så. Men avtalet är ju grundat i en relation, om man säger så. Mm. Och så tar vi en sista nu. Från och med vilken version av SuperOffice är detta tillgänglig, desktop-klient och eller webb? Webb får man sitta i. Det har ju, i och med att vi laddar en webbpanel så behöver vi ha att detta är en webbaserad lösning. Mm. Och är det bara i vår molntjänst eller funkar det även on-prem? Det funkar även on-prem, så att det går ju tillbaka till, vi började ju 2020, och vi sitter ju själva i on-premise i centrum, konstigt nog, och vi jobbar med det. Och sen så den är ju backdatad till, jag tror, version 8 eller någonting sånt dessutom. Så att vi är väldigt kompatibla bakåt i alla fall. Ja, men precis. Men i alla fall så ser vi ju extra fälten här, så har jag fyllt i lite små saker som, den här kunden har 20% rabatt, det gäller produkt 2 i det här fallet. Och den här listan som jag skapade tidigare, här kan jag också välja att det är licenser det gäller. Och det sista och kanske viktigaste, att koppla det fysiska avtalet till själva kontraktet i SuperOffice också. Här har vi ju i vårat fall en aktivitet som ligger på kunden som vi vill koppla till det här avtalet. Men man kan ju ladda upp det externt också. Så svårare än så är det inte att generera själva avtalet i sig. Nu trycker jag på spara och då kommer vi ju på kundnivå lägga en trevlig liten container egentligen där den här informationen också sparas. Där man på face value kan väldigt snabbt och enkelt se vilka avtal finns för SuperOffice Sweden. Ja, men då ser jag, men de har contract manager och det är Jonas som jag har kontakt med. Men skulle jag vilja veta vad er så kan jag expandera den här och så har jag egentligen all min information där jag ser precis då allting som finns kopplat här. Saker ändras ju med tiden. Jag kanske inte tycker om Jonas så mycket och inte riktigt beredd att ge honom 20% rabatt längre under den här kontraktstiden. Då vill jag ju gå in och ändra på detta. Men det viktigaste här är också att vi, som ni ser, så har vi en logg. Så allting som ändras med det här avtalet kommer ju också att loggas på den tidpunkten som det sker. Så i det här fallet så kanske det blir så att Jonas, han får inte 20% rabatt längre. Han får bara 15. Och sen så vill jag spara detta. Jo, det kanske inte ser ut att vara så där jättestor förändring, men utifrån ett kommersiellt perspektiv så har ju detta en ganska stor påverkan på de affärer som komma skall. Så när jag tittar i loggen här så kommer vi snabbt och enkelt att se att här har det ju skett en förändring, och när jag visar den här förändringen så kan man ju scrolla ner och se en röd rad egentligen där vi ser att ja, men här ser jag, har vi gått från 20 till 15% då den här klockan 10.24. Så att det finns ju en loggning som är inbyggd i den här för att göra det så snabbt och enkelt som möjligt.
Hoppar vi över till den här urvalsmotorn så ser vi här att här har vi en möjlighet att snabbt och enkelt kunna filtrera på då de här avtalen. Och det kan ju vara på precis vad som helst. Jag kanske vill filtrera på avtal som avslutas denna månaden. Då kan jag söka på contract end from, contract end to. Jag kanske vill veta alla avtal som har 20% rabatt eller mer. Ja, men då kan jag snabbt och enkelt söka på det. Då kommer vi upp här. Då ser vi att då är vi inne på 26 av 92 avtal. Ta bort mitt filter. Jag kanske vill veta alla avtal som Filip ägare till. Ja, men då har vi plockat fram dem. Jag kanske vill veta alla avtal som är avslutade. Ska vi se vad vi status terminated. Ja, och där hade vi bara två till exempel. Så vi har ju ett snabbt och enkelt sätt för er att också filtrera igenom alla de avtal som finns på ett väldigt vettigt sätt för att också veta vad ska vi ta action på. Men också ha översikt över vad som faktiskt händer. Detta går ju att exportera ut till Excel, den personen som frågade. Ja, men kan de utanför SuperOffice också ha koll på detta? Jo, men vi har ju möjlighet att väldigt snabbt exportera saker och ting. På tal om det då, Viktor. Mm. Jag har en fråga här. Om det går att sätta upp integrationer mot ett affärssystem så att man kan importera data därifrån. Och en följdfråga i sådana fall, om det i sådana fall även går att läsa data från SuperOffice in i affärssystemet? Mycket går att läsa med skript. Jag vågar inte ta det svaret just precis nu. Vi kan ju ta det kanske i en separat dialog. Men vi läser ofta in data från affärssystem. Sen handlar det ju om att kanske ha en unik importfunktion för att få in det i ert system också. Men i alla fall, här ser ni också i min kalender så ligger det ju då lite i one week left och så vidare på lite olika avtal. Skrollar jag längre ner så har jag en månad kvar. Så att här ser vi lite också hur det här trycks in i min kalender för att man ska då ha koll. Och då vet jag ju att det här är ju avtal som jag måste ta itu med. Så enkelt är det. Yes, härligt. En sista fråga då. Eller inte sista kanske, men vi har 4 minuter kvar. Men går det att via den här modulen även få till elektronisk signering? Igen så är ju det ett sätt. Det blir ju någon slags konfiguration som får göras unikt för er. För det behövs ju en trigger via den elektroniska signeringen. Jag tänker till exempel att get accept status är lika med signed. Den informationen ska någonstans läsa in i som ett avtal utgår ifrån att detta är. Igen, det går säkert att lösa. Jag vill inte säga ja eller nej i detta fallet. Men vi tar en dialog efteråt. Ja, men jag ser det lite grann som att i en försäljning i SuperOffice så kan man ju koppla det här kontraktet som en flik, som en del av försäljningen. Och lika väl där så har man även en koppling mot en elektronisk signeringstjänst. Så när avtalet är skrivet så kan man använda den digitala signeringen för att skjuta iväg det, få en digital signering, det kommer tillbaka till försäljningen och så ligger det kopplat där som avtalet också finns. Så även att det inte riktigt kanske hänger ihop så tror jag man ändå kan få en väldigt bra samlad bild. Men det tar vi gärna en dialog kring hur vi skulle kunna göra. Precis. Så jag har bara några få slides kvar. Och som ni märker så gillar vi enkelhet på Icentrum. Och precis så smidigt som det är att jobba i Contract Manager, lika enkelt är det att komma igång. Faktiskt. Och det är en plug and play. Ni går in, installerar från App Store. Det är redo att använda. Vi såg ju lite konfigurationen. Det är några små lister som man fyller i och sen så är det inte speciellt mycket mer. Så att det är väldigt, väldigt enkelt att komma igång. Vill ni pröva gratis så finns det naturligtvis en möjlighet att göra detta. Vi är jätteöppna till alla som tycker om testperioder. Och vill ni diskutera vidare hur vi kan anpassa Contract Manager efter er avtalssituation så igen, ta gärna kontakt med oss. För vårt team kan anpassa lösningarna för er som har djupare behov. Så att det har ju kommit lite frågor om detta så att det är ju någonting som vi är väldigt öppna till att göra såklart. Det sista jag har egentligen, vad kostar kalaset? Som ni ser och som det står i App Store så är det ju 60 kronor per användare om månad. Så det är inte bundet till totala SuperOffice-användare. Ni kanske bara behöver en, ni kanske behöver 100. Det är helt och hållet upp till er. Ni bestämmer detta själva. Och där var vi. Yes. Då har vi en sista fråga här. Kan man lägga ändrad procentrabatt från ett datum framåt? Till exempel ändring av villkor från 1/12 är färdigförhandlade. Kan man ändra det redan nu med ett korrekt datum för ändring? Om jag förstår frågan rätt, är det att
du vill någonstans vid ett specifikt datum så ska någonting automatiskt ske. Är det så jag förstår frågan? Jag tolkar det också som att om någon månad så kommer villkoren ändras. Att man redan nu kan skriva in det i avtalet. Att det kommer ske någonting, ett datum framåt i tiden som vi redan nu har förhandlat. Man kan ju ha det i description, i special terms. Man kan ju skapa extra fält eller man kan ju använda den här custom date egentligen funktionen. Ja. Sen så får man ju ta höjd för hur unikt är den sak man frågar efter kontra hur generellt måste egentligen lösningen vara för samtliga. Så här kan man ju ha lite, med lite fantasi så går ju det mesta och lite skript så går det ännu mer. Ja, och på tal om det så tror jag när det kommer till sådana här saker så sätter vi oss ju gärna och tar ett möte med er och diskuterar lite grann kring hur detta skulle se ut. Så kontakta gärna mig eller Viktor så tar vi ett möte tillsammans. Som ni ser i chatten nu också så ser ni inspelningen från förra webbinariet gällande quote management. Även detta kommer ni få en länk på senare som sagt. Och vill flagga redan nu för den 29:e där vi kommer prata om activity board. Som är ett sätt att kunna jobba med projekt och aktiviteter i en form av Kanban-vy. Väldigt trevligt att jobba med faktiskt. Men med det sagt så är klockan 31 och vi har gått en minut över tid. Så det var inte så bra, men väldigt många bra frågor. Och som sagt, ta gärna kontakt med oss om ni vill ha mer information. Så säger vi tack för idag så länge. Tack så jättemycket. Tack, tack. Hänger kvar lite grann, Victor, va? Om det dyker upp något sista här nu i alla fall. Precis. Ja. Ja, men då avslutar vi. Ses vi nästa gång, Viktor. Det gör vi. Tack så mycket då. Ha det gott.